2023, det var ett omvälvande år för oss på Next State. Vi har under lång tid drivit ett mentorskapsprogram som heter Inner Circle. Det här har de flesta inte känt till, det här programmet, utan de flesta känner till vår byråverksamhet som jag under toppen hade ungefär 25 miljoner i årsintäkter. Men under 2023 så har vi växlat upp mentorskapsprogrammet och communityt så att det har faktiskt gått om intäktsmässigt sett byråverksamheten. Det gör då att vi har en väldigt specifik plan för 2024, och jag tänkte dela med mig av de tre stycken fokusområdena som jag har som vd för Next State. Så det första området, det handlar om att vi har en fantastisk leveransorganisation med jätteduktiga personer, och vi vill ta den en nivå till och verkligen få ett team som uppar sig till absolut världsklass. Det är den viktigaste delen, att få organisationen och teamet i fokuset på mentorskapsprogrammet, att det verkligen är top of the line. Den andra grejen, det är att växla upp de sociala medierna och värdeskapande. För att det är ju så att vi har en vision om att vi ska hjälpa 500 000 småföretagare att tjäna 500 000 mer om året utan att faktiskt ta betalt för det. Det gör vi ju genom det här innehållet, att faktiskt bjussa på så mycket värde som det bara går. Det är det vi ska växla upp till ännu en nivå under 2024. Den sista och den tredje grejen, det är lite roligt här. Det kommer folk som gående, och Lovisa som filmar här, hon försöker ge folk så här sura ögat så här för att de ska gå runt, men det här är ju Miami så det är ingen som bryr sig. Den sista grejen, vi har ungefär 33-34 medlemmar just nu och vi ska växla upp det. Jag gillar när man sätter mål att inte bara göra ett sånt här 10x-mål, eftersom det blir inget bra om man hamnar efter, så blir man ångestladdat och inget kul. Så vi kör alltid G, VG, MVG. Vi ska gå från de här 33 medlemmarna, G är att vi ska upp till 50 medlemmar i slutet på året, VG är 70 medlemmar och MVG är 100 medlemmar. Det är den resan som vi ska göra, men vi kommer naturligtvis se till, och det är därför den första grejen är att hålla leveransteamet på absolut världsklass så att vi faktiskt bidrar med det värde som man förväntar sig när man är med. Så det är mina som vd, mina tre viktigaste prioriteringar för 2024. Om du har några tips och råd till mig för de områdena, så skriv i kommentarerna, skicka ett privat meddelande. Är det så att du är soloföretagare och behöver hjälp att växla upp, för löftet med hela det här mentorskapsprogrammet, det är att på 2 år se till att dubbla intäkterna utan att offra hälsa, familj eller frihet. Det är det som vi då gör. Jag behöver hjälp med det. Se till att höra av dig till mig så kanske vi kan hjälpa dig med det. Ha en bra start på 2024. Vi ses.